Välkommen hit. Tack, Anders. Du dundrar så att det skakar i riksdagen. Här har vi första sidan på Dagens Nyheter idag. Alliansens agerande har skadat Sverige, lyder rubriken som man då har hämtat och inspiration för en debattartikel du har skrivit. På vilket sätt har Alliansen skadat Sverige? Man har hämtat inspiration, men det är ju ett elände med rubriksättare därför att den där rubriken har ingen täckning i artikelns innehåll. Artikeln är en svidande vidräkning med Socialdemokraternas regeringens hantering av den här IT-skandalen. Men jag ägnar också en del utrymme på slutet åt att förklara varför det var oklokt att fortsätta att föreslå att man skulle väcka misstroendeförklaring mot Hultqvist. Det var för en skillnad mellan honom och de andra ministrarna. Var det rätt att väcka misstroende mot Anna Johansson och Anders Ygeman? Absolut, de har alldeles uppenbart misskött sina ämbeten. Varför det? Ja, Anna Johansson har ju haft noll koll under ett års tid. Han har inte haft en susning om vad som rör sig på en myndighet under hennes ansvar, och trots att hennes departementstjänstemän informerade om det, är helt exempellöst. Anders Ygeman har ansvaret för krishantering. Säpo låg under honom, det är Säpo som övervakar efterlevnaden av säkerhetsskyddslagstiftningen. Han borde ha fört upp den här frågan i Löfvens säkerhetspolitiska råd, det gjorde han inte. I det säkerhetspolitiska rådet sitter ju förutom Anders Ygeman, eller satt Anders Ygeman, även Peter Hultqvist. Varför inte ansvaret lika tungt hos Peter Hultqvist, menar du? Nej, det är inte hans formella ansvar. Däremot borde han naturligtvis, när han märker att frågan inte kommer upp på säkerhetspolitiska rådet, då borde han ju ha reagerat och tagit upp det själv. Och det kritiserar jag också hårt i artikeln. Men det är inte en grund för att väcka misstroendeförklaring, enligt min mening. Varför då Peter Hultqvist, varför kan han vara kvar som försvarsminister, tycker du? Därför att han har inte begått de här grava felen i sin ämbetsutövning som Anders Ygeman och Anna Johansson har begått. Och det är ett tillräckligt bra skäl. Alltså man måste, det här är det grövsta artilleriet en parlamentariker kan, eller ett parlament kan ta till, misstroendeförklaring. Det måste skötas med viss varsamhet. Och som jag också skriver i artikeln, man ska aldrig använda parlamentariska maktmedel i opposition på ett sätt som man inte kan leva med i regeringsställning. Och då räcker inte med lite allmänt misstroende. Men är Peter Hultqvist en bra försvarsminister? Jag tycker att han har skött sig ganska bra, ja. Jag ser på sociala medier... Men så alltså, det här handlar ju inte om... Det är en trevlig prick eller vad man tycker i största allmänhet. Alltså, misstroendeförklaring... Jag utgår ifrån att alla alliansens riksdagsledamöter misstror samtliga ledamöter och statsråd i regeringen. Men det är ju inte ett skäl för att yrka på misstroendeförklaring. Mm. Jag ser på sociala medier att det är flera moderater som lägger ut nu bilder på dig och Peter Hultqvist när ni käkar middag ihop. Och sådär. Mm. Så att, är det så att ni är kompisar? Nej, vi är inte personliga vänner och jag har faktiskt haft väldigt lite med Hultqvist att göra, för att vi hade aldrig med varandra att göra i politiken. Han kom in i riksdagen när jag lämnade för regeringen och då sysslade han heller inte med försvarsfrågor. Sen har vi mötts i paneldiskussioner på Folk och Försvar i Sälen i hans egenskap av försvarsminister, i min egenskap av före detta försvarsminister och styrelseman i Kungliga krigsvetenskapsakademin. Men jag har bjudit hem honom en gång för att dela med honom en gåva som jag fick av ryska försvarsministern Sergej Ivanov när han besökte mig i Stockholm 2007. Det är givet... inget märkligt, tycker jag, att två gamla försvarsministrar talar med varandra. Men du, jag undrar då lite grann över hela den här situationen. Alliansen har åtminstone utåt sett framstått som eniga i det här, hyfsat eniga i varje fall, efter en lång tid av oenighet. Hur tycker du att alliansen fungerar idag? Du var ändå med och byggde upp de nya Moderaterna en gång i tiden. Ja, alltså jag har ju rubricerat alliansen mer som en etikett på viljan att vilja regera ihop. Men de där gemensamma alliansförslagen har vi ju faktiskt inte så här långt sett så mycket av. Jag utgår ifrån att de kommer längre fram. Men i det här Facebook-klippet som du visade förut så talade jag om parlamentarisk oskicklighet. Och då syftar jag ju på de felgrepp som jag menar att man har begått och som jag inte har velat låta passera opåtalade. Decemberöverenskommelsen är främsta exempel, men också att man nu i tre år i rad har underlåtit försöka påverka hur statsutgifterna används. Tycker du att det känns som att alliansen är redo att ta över regeringsmakten nu i höst om situationen skulle dyka upp? Nej, det skulle jag inte säga. Man skulle ju säkert kunna det, men det är klart att särskilt väl förberedd är man inte. Sen finns det ju i väldigt många frågor en betydande samsyn mellan allianspartierna, så att det skulle man säkert kunna ro i land i och för sig. Samtliga allianspartiledare de försvarar ju att man fortsätter med sitt misstroende mot Peter Hultqvist. Men vi ska lyssna på vad Centerpartiets ledare Annie Lööf sa när vi frågade om det här. Så här lät det.
från Centerpartiets perspektiv så medger vi att just Peter Hultqvist har vi haft en diskussion om, just för att det är inte lika självklart som Anders Ygeman och som Anna Johansson. Det känns ju som att det kanske finns en öppning då. Vad tycker du om det som Annie Lööf säger? Hon medger ändå att man åtminstone i Centerpartiet haft en diskussion just kring Hultqvists namn. Ja, till och med Jimmy Åkesson var tveksam när det gällde Hultqvist, såg jag i någon tv-intervju här för några dagar sedan. Ja, vi får väl se vad man landar. Jag sa ju att när utspelet gjordes att jag tyckte det var oklokt. Man borde ha begränsat sig till de här två ministrarna med deras uppenbara felsteg. Det blev liksom en overkill här. Man rycktes med i sin egen entusiasm. Och det är klart att när man väl har gjort det en gång så blir det ju svårt att backa ur. Nu har man 6 veckor på sig. Vi får se vad som händer under den tiden. Tror du att det finns något som kan rädda kvar Peter Hultqvist nu? Jag har ingen anledning att spekulera i det. Alltså, går det till misstroende om röstning så kommer alla alliansens riksdagsledamöter att ställa upp bakom den. Det är inte så att folk kommer att sitta där och rösta lite hur som helst. Och då faller Hultqvist. Men det är ju fullt möjligt också att man nyktrar till och hittar någon väg ut så man slipper fullfölja en misstroendeförklaring som då yrkas på väldigt vaga och tveksamma grunder. Ställer du upp bakom den här hashtaggen Backa Hultqvist? Nej, det har jag inte gjort. Min ambition är inte att Peter Hultqvist ska vara Sveriges försvarsminister. Jag vill gärna se en moderat försvarsminister. Skulle du kunna tänka dig bli försvarsminister igen? Det vore bra om den försvarsministern var lika bra då som Hultqvist. Ja. Skulle du kunna tänka dig att bli försvarsminister igen? Jag har ju varit det. Ja. Jag tror inte man ska gå tillbaka och liksom ta upp ett jobb som man har avslutat 10 år tidigare. Skulle du kunna tänka dig att bli partiledare för Moderaterna? Ja, den frågan är ju inte aktuell. Posten, skulle du vilja bli statsminister? Posten är inte ledig. Skulle du vilja bli statsminister? Jag ska i alla fall sköta det bättre än dagens. Ja, det där kändes på något sätt som ett slutord. Kan man tänka sig att du skulle vilja göra en politisk comeback ändå? Ja, det är ingenting jag planerar, men jag menar, jag har varit engagerad i samhällsfrågor i 50 år. Och jag finner ingen anledning, alltså, och det intresset och det engagemanget upphör inte bara för att jag för 10 år sedan lämnade ett formellt uppdrag. Och jag kommer säkert att fortsätta att vara engagerad i samhällsfrågor till dess att jag lägger näsan i vädret. Men jag har ingen liksom planering för en politisk comeback. Jag har en känsla av att det inte är sista gången vi träffas. Tack så mycket för att du kom hit, Mikael Odenberg. Tack, Anders.